Just idag ligger vårt älskade Öresund lugnt och blankt. Men bara inom ett år kan det komma att bli en helt ny nivå på aktiviteten här. Ett nytt förslag som presenteras i dagarna, det innebär att det skulle trafikera ungefär 200 batteridrivna bilfärjor här fram och tillbaks, fram och tillbaks, fram och tillbaks längs kusten. Detta för att avlasta trafiken på den nu mycket tätt befarna E6an. Och för att kommentera det här förslaget så har vi med oss Max Dävert, samordnare på Sjöfartsverkets fartygselektriska juridiska kansli. Tack Max, vad är det som är så bra med det här färjenätverket? Ja, men den stora fördelen är, det är bara att blicka ut här. Det här är en kustnära transportled som är tom. Havet är tomt. E6an är en kött- och stålkvarn, alltså igenkorkad. Det här ligger outnyttjat och bara väntar. En sak jag tänkte på, 200 färjor på den här horisonten, den riskerar inte att förstöra utsikten för alla de som bor här längs med kusten? Det är de som bor här får, det är en ny pendlingsmöjlighet. De får ett pärlband av ljudlösa fartyg en timme på morgonen och en timme på kvällen. Det kan väl ingen överhuvudtaget blir störd av. Alltså, jag läste ju er rapport, er utvärdering och jag blir inte riktigt klok på en sak, så jag tog fram min miniräknare och den är väldigt korrekt. Enligt den så skulle det behövas ungefär 12 894 färjor för att det överhuvudtaget skulle påverka trafiken. Hur har ni räknat egentligen? Din miniräknare? Vi har haft 6 stycken otroligt rutinerade fartygsingenjörer som har lagt ett halvår på att ta fram en prognos som säger att de här 200 fartygen kommer att kunna transportera 10 000 pendlare varje dag. Och det är en enorm avlastning i trafiksituationen i Skåne. Jag fattar inte. Ett annan del i förslaget är ju att elektriciteten ska genereras genom att bilarna har motorn på och ettans växel ilagd och alltså driver generatorerna. Hur kan det bli en miljövinst? Treans växel. Men skitsamma. Alltså det är en promilles utsläpp som de står för jämfört med vad de hade orsakat på E6an. Jag fattar inte. Alltså, hur vore det om ni journalister i mediebranschen någon gång bara kunde visa så här mycket? Men det är inte riktigt vår uppgift som du vet. Alltså, vi måste granska mycket. Det här kritiskt. Det förstår du eller? Att ja. Vi måste... Nej, stäng av. Stäng av!